Och om jag ändå var stor nog att flyga bort över havet. Hur ser det ut egentligen det där havet? Och vad liknar det? Ja, det är så vidlyftigt att förklara, sa storken och så gick den sin väg. Gläd dig åt din ungdom, du, sa solstrålarna. Och vinden kysste trädet och daggen grät över det, men det förstod granen inte. När jultiden närmade sig så blev helt unga träd fällda. Träd som ofta inte ens var så stora eller i samma ålder som den här granen, som varken hade rast eller ro utan alltid ville vidare. De här unga träden, och det var just de allra finaste, fick alltid behålla sina grenar och de blev lagda på vagnar och hästar drog bort dem ur skogen. Vart ska de då, frågade granen. De är inte större än jag. Där var till och med ett träd som var mycket mindre. Och varför fick de behålla alla sina grenar? Vart far de egentligen? Det vet vi, det vet vi, det vet vi, kvittrade gråsparvarna. Vi har varit nere i stan och kikat in genom rutorna. Vi vet vart de far. Och du kan inte ana. De kommer till den största glans och härlighet som du kan tänka dig. Vi har kikat in genom fönstren och sett att de blir planterade mitt i det varma rummet. Och så förstår du blir de prydda med de vackraste saker. Både förgyllda äpplen, pepparkakor, leksaker och många hundra ljus. Ja, och sen då, frågade granen och bävade alla grenar. Och sen, vad hände sen? Ja, mer har vi inte sett, men det var fantastiskt. Jag kanske har blivit skapad för att gå den där strålande vägen, tänkte granen. Det är ännu bättre än att fara över havet. Åh, vad jag längtar. Åh, om det ändå var jul. Nu är jag stor och lång som de andra, de där andra som fördes bort förra året. Åh, himmel, om jag redan var på vagnen, om jag ändå var i det där varma rummet med all prakten och härligheten. Och sen, ja, sen kommer det väl något ännu bättre, ännu skönare. För varför skulle de annars klä mig så fin? Ja, det måste komma något ännu större, ännu härligare. Men vad? Åh, vad jag längtar. Ja, jag kan inte fatta det själv. Nej, gläd dig åt mig, sa luften. Och solskenet sa, gläd dig åt att vara här i det fria du. Men granen gladde sig inte alls. Den växte och växte. Vinter och sommar stod den grön och mörkgrön och vacker. Och folk som såg den sa, det är ett vackert träd. Och vid jultiden blev den fälld först av alla. Yxan högg djupt genom märgen och granen föll med en suck till marken. Den kände en smärta, en vanmakt. Och den kunde inte alls tänka på någon lycka. Den var faktiskt bedrövad över att behöva skiljas från hemmet och från den där fläcken där den hade vuxit upp. Den visste ju att den aldrig mer skulle få se de där kära gamla kamraterna, de där små buskarna och blommorna runt omkring. Ja, kanske inte ens fåglarna. Så avresan var inte alls något nöje. Och granen kom faktiskt inte till medvetande förrän på gården där den lastades av med de andra träden. Och då hörde den en man som sa, den är präktig. Vi behöver ingenting mer än den.